hallå du svenska broder. Du är inte särlig söt, säll inte för din moder. Nej, du är väl heller blöt. Nej, söte är vi icke. Lyssna nu på mig. Vem tror du är den allerjäkligste av dig och mig? Sverige, Sverige, du är en jäkla skit. Sverige, Sverige, där har du vin i mitt. Svensken, svensken, du talar dålig norsk. Visst du prövar dig, och du låter som en blei. Är det närmast göteborgsk? Ja, svensker är fantastiske, så store men så små. De undgår allt det drastiske vi nordmenn finner på. De mangler olje, men de har en voldsom selvtillit. Och de har en misunnelse som räcker helt till hit. Sverige, Sverige, du är ett superland. Sverige, Sverige, du super det du kan. Svensken, svensken, de går med ett komplex. Moder Sveas sön, ett produkt av för och kön. Jo, det är land som säger sex. Och svenskene är verkligen dåliga i språk. De. Norsk skjønner de inte, de skjønner inte en gång ordet skjønner. Och då säger de Tom Jones på Stockholm Open. Gærent flagg har de også. Blått flagg mot blå himmel, det må jo skjære seg internasjonalt. Jeg så glad, jeg ikke svensk. Nei, de har ikke stort å stille opp med den blå og gule flokk. Når den får stryk på Råsunda, får medel Svensson sjokk. Han är en rotten taper, och taper gör han stött. En nyttig man för russerne, som ser så ofta rött. Sverige, Sverige, vi har lite vondt av dig. Sverige, Sverige, vår går och tro din väg. Svenske, svenske, du måste ta det tungt. Att du är och var en nation av oldisar, mens ditt nabofolk är ung. Ja, Sverige, Sverige, om sider har du lärt. Sverige, Sverige, vad krona di är värt. Har jag, jag har vi skrämt dig bro. Väck från Norges kyst, ja, då stiger från mitt bryst. I dag nämligen jubelkor. Du gamla, du fräcka, du käpphöga mor. Nej, jag vill leva, jag vill dö i Norge. Ja, god middag. Jag ringer från Norge. Från Norge? Ja. Har du? Ja, hej. Ja, hej. Vi ska i tillknytning till en restaurang som vi driver ha en sån slankeinstitut, bantningsinstitut där. Ja. Finns det någon, jag är på jakt efter någon sån video filmer med ja, med den där feta damer. Ja, ja men sen det finns det. Gör du det? Du menar porrfilmer som vi säger på hemma? Ja, ja, lite sån. Ja, just det, ja. Någon med gyttjebrottning och sån lite motion. Ja, har du sån där, har du, ja. Men finns det ska finnas en film med som är gjort på svensk med Alice Babb, sån gyttjebrottning, säger de. Mot Grynet, Målvik. Ja, så ja, så du har, ja, ja, nej, det har vi faktiskt inte. Det har vi inte. Och det du säger det nu, det tror jag. Var har du fått den här uppgiften ifrån? Nej, någon kollega som sa det, att han hört om det där, att det var någon svenska artister som har spilt in lite sån lättare, inte polo, men sån lite gyttjebrottning och lite för skoj. Ja, har du, ja. Paul Ramel, Wenche Myhre till exempel. Ja, har du, ja. I gyttjan. Ja, men du, då Har du ingenting på din lista av det där? Nej, det har vi inte. Det har vi inte.
Men da tar jeg en film. Det finns en med Martin Jung. Den står vel I katalogen. Jaha, det har jeg. Vad vill den kosta? Du, vi har tyvärr inte sånt till försäljning. Var har du fått detta nöppet ifrån? Du är en kollega han hade hittat. Alltså det är din kollega. En annons han hade varit nedom. Så vi är intresserade här och övertar lite och ha, men det ska vara så speciellt med feta damer alltså. Ja, just det, ja. Men hur feta är de? Är det såna verkligt feta? Nu reiser jag nedover. Jag har tänkt mig en tur till Oslo och möjligen så till Göteborg så jag ska bara ta en peiling på vad som fanns nå. Ja, har du på så vis. Ja, ja. Så hvis du kan bara ta en sån beställning på detta här? Ja, just det. Hvis du bara noterar. Det är bara så här förstår du att jag liksom bara är anställd, va? Ja. Och chefen är just ute för tillfället. Ja. Men han väntas tillbaka om en timme och han känner till det bättre, va? Ja, men kan inte du bara ta en liten beställning och så återkommer jag när jag kommer ner till Oslo för mitt plan, flygplanet går snart. Ja, har du bara kan notera. Ja. En styck. Ska vi se här, du. En styck. Alice Bobs. Bobs. Bobs, ja. Ja, Gjøkuret med gyttjebrottning. Du vet det där, på vägen när hänger en klok och så bryter den I gyttjan. Mot Gryne. Ja. Rundt Målvik. Ja, just det, ja. Och så Abba. Med lite med djur, det vet jag finns. Jaha, ja. Nordiska djur, kor och sauer och får och geiter och jaha, ja. Och gaupe. Djur, ja. Ja, abba mot djur. Jaha. Utan gyttje. Och så Povel Ramel och Wenche Myhre. Ja. Povel och Wenche Myhre. Myhre, ja. True love in gyttjan. Ja. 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 Det är de tre där och så är det den där med Martin Jung. Notera den också som den fjärde. Martin Jung. Ja. Och Eva Rydberg. Eva Rydberg. Ja. Den hette något sånt som Sex I trädgården eller något sånt. Nej, Sex I seilbåt. Kano var det, sex I kano. Kano sex. Sex I kano. Ja. Och mitt namn är Tryggkontoret. Ska vi se här du. Trygg. Nej, Tore. Tore. Tryggdekontoret. Trygg. Trygde. Trygde. Tore Trygde. Tore. Mm. Trygde. Då ska vi se, Tore Trygde, ja. Trygde, Tore. När kommer du hit ner till stan? I löp av två dagar. Två dagar? Ja. Då kan vi titta in till oss här då, va? Ja, kan vi, så kan vi klämma en bärsa. Ja. Är inte det på svensk? Man tar en öl. Klämma en bärsa, jag hörde det. Ja, ja. Nej, men så kan vi kika lite på det. Men jag gläder mig särskilt till den där Povel Ramel och Wenche Myhre. Men det, så då hoppas jag att det går I orden. Men jag vet inte, det är nog väldigt svårt att få fram dem här, va? Ja, men jag bara säger får det som en önskelista för detta betalar vi guld för hvis vi får det. Ja, just det, ja. Men vi har ju en massa annat att välja på så du kan ju titta in här när du kommer. Ja, om Abba till exempel finns där med mer exotiska djur så spelar det ingen roll. Nej, just det. Bara det lite tempo och show. Ja, just det. Gungiga. Irén. Ja. Tack, du är välkommen. Tack så mycket. Hej. Hallå, ja. Ja, god dag. Ja, god dag. Du, vi ska nedover til Göteborg igen. Vi så vi lurt på om vi kunde få som vi fick I fjol höst. Det är från Norge. Ja, när ska ni komma då? Det blir om 14 dagar. Om 14 dagar? Ja, på weekend. Skulle ni komma på fredag eller lördag? På farsdag. Va? Farsdag. På lördag. Men kom på fredag. Kommer ni på fredag? Kommer den 10:e då? Ja. Det är 28 stycken ja. Ja. Med fruer. Men om ni ringer I barn efter klockan 8 så går det fint. Var du där I fjol?
Men jag är bara en gång i veckan här, förstår du. Ja, men det var kedeligt det där i fjol då det gick i stycker och han ene blev full. Ja. Så jag beklagar det, alltså jag håber inte det avskärer vår mun. Men om du vet inte imorgon klockan 8 efter 8 när som helst efter 8. Ja, men när jag sitter på ett sånt styrelsemöte nu i men kan du sätta upp en sån liten förutbeställning? Ja, det kan jag göra, men jag kan inte lova någonting. Nej, men bara så jag kan ringa för att jag sitter på ja, på du, möte. Ja, du ringer bara 28 stycken. 28 stycken, och så sätter på om du kan stå på mitt namn. Vad heter du då? Björkman Skafterskyll. Vad sa Björkman? Det är Björkman Skafterskyll. Skattekull? Nej, Skatterskyll. Ja, ja, var är det ifrån? I Norge. Ja, men är det Oslo eller? Nej, det är Asmalakroken. Va? Asmalakroken. Amakroken. Asmalakroken. Asmalakroken. Jag skriver Asmalakroken. Oh, nej, det är ett annat sted. Asmalakroken. Va? Asmalakroken. Asmalakroken. Med A-S-M-A-L-A. Asmalakroken. Asball. Asball. Nej, Rasballkroken. Rasballkroken. Rasball, ja. Jag skriver 28 norrmän, ringer imorgon. Raspeballkroken, idrottslag. Ja, men, du kan... jag har skrivit idrottslag där den 28. Ja, men också mitt namn. Ja, men det räcker med detta om du bara ringer imorgon för jag kan inte lova något ändå, förstår du? Men du skjønner, då kan det hända att formannen i Asmalakroken idrottslag får telefonen istället för mig. Ja, men han kan inte få något besked ikväll. Nej, men då kan vi kanske ringa imorgon också för... Ni ringer imorgon, ja. Skafterskyll, hvis du kan notera det på mig. Skattekull. Nej, Skafterskyll. Skattefull. Björkmar, fornavn. Bjartmar. Björkmar. Bjartmar, sån som Gjerde. Ja, Björkmar skriver jag då i Norge. Nej, Bjartmar. Va? Bjartmar. Bjerkmar. Bjertmer. Bjerkner. Björkmer. Ja, det spelar ju ingen roll när du ringer imorgon då så... Bjerkmer. Skriver 28 personer var som ringer imorgon. Ja, men jag är bara en. Ja, men du ska ju ha plats för 28. Bjartmar. Ja, Bjerkmar. Nej, Bjertmer. Skafterskyll. Ring imorgon så får du höra. Men jag kan inget lova. Nej, men Asmalakroken idrottslag är i orden med. Va? Det är i orden med Asmalakroken idrottslag. Det är inget som är inget lovat. Nej, det är inte det. Nej. Skjønner du att vi har ju möte ikväll? Ja, men jag kan inte lova någonting, förstår du. Är det någon uppträden på hotellet nu? Det är mycket folk på hotellet, ja. Är det uppträden? Det är uppträden vissa. Det är dans på lördag. I alla fall. Dansk? Dans. Vad är det många dansker? Nej, inte danskar, utan de dansar. Dansker som dansar? Ja, de dansar. Det är en orkester som spelar och de dansar där på lördag. Hur många dansker är det? Hur många är det som dansar? Det kan inte. Nej, hur många som kommer. Ja, men hur många av danskerna är det som dansar? Danskar. Det är inga danskar, utan de är svenskar. Skafterskyll. Ja. Ja. Du ringer imorgon. Jag ringer och så bara säger att vi beklagar det som hände i fjol. Var jag tror du var där den natten? Ja, ja. För det gick ju i sönder både den. Ja, men det är bra det. Bara hils från Asmalakroken. Tack för i fjol. Ja, tack, hej. Hej. Det ordnar sig alltid om man tar det som det kommer. Man ska aldrig sörja. Nej, se på mig. Mot härliga tider ska vi gå var det lider. Och livet ska börja för dig och mig. Ja, goddag. Jag var inom en butik i somras. Ja. Det är Bjartmarsen. Jag köpte en sån stereokassett. Ja, för bilen eller? För bilen, ja. Ja. Och den är mycket bra. Ja. Men det är ett problem som har dykt upp. När jag spelar en låt där, så, och jag har tagit den här saxparty. Saxparty 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Nu har jag bara 4 och 5 igen. De försvinner in. Det låter konstigt. Ja, helt borta. Att de skulle raderas ut? Nej, hela bandet försvinner. Den äter på något sätt. Ja, det låter knep. Men då måste bandet finnas trasigt in i apparaten då? Nej, den... jag fann en. Den låg i askkoppen under.
Jaha. Det var saxparti 1. Ja. Så tänkte jag, nu ska jag sätta på saxparti 2. Ja. Ni vet det här klämmingar låtar. Ja. Och så, vad hände då? Den låg inte i askkoppen. Den låg väl på golvet då? Nej, fan ingenting. Nej, där ser man. Det har den, då har den gått upp i rök om den andra låg i askkoppen. Nej, nej, nej. För det... Nej, jag röker inte. Inte det? Nej, nej. Det är inte bra. Nej. Ja. Nej, men den här, det var saxparti 1 alltså. Den gick i askkoppen. Ja. Men så när jag tittade på saxparti 2 så var det ingenting. Den var in i maskinen borta. Ja. Om du provar några andra religiösa bitar, hur blir det med det? Ja, vem vet? Ja, prova om de försvinner. Skulle det gå bättre då? Ja, det tror jag. Ja, för jag har den här sista Kramgård låtar som jag har. Den har jag inte lyst att släppa. Jag spelar den hemma, men jag tar inte med den i bilen för att jag vill inte att den ska försvinna. Nej, men är det någon knapp man kan trycka på? Och få den få det tillbaka, spola om det på något sätt, få det ut. Det må ju lägga in i maskinen. Men jag tycker, alltså om jag tar en religiös kassett och putar in här, och den kan ju komma ut tillsammans med Flamingo-kvitetten på den saks skull. Ja, visst. Det låter ju en konstig låt. Ja, visst. Det kan komma ut med vad som helst. Ja. Men du, när du kör förbi här nästa gång så titta in. För vi har specialister på sånt där. Så får du ut igen då? Ja, så får du ut igen. Och du vet, de skaffar ut det på så sätt att de har musiken klar när den kommer ut. Det var särskilt den saxparti 2 jag var ute efter. Ja. Där var den där. Ja, den går i den stilen. Ja. Ja. Och men det är riktigt. Ja, men är det, då kommer jag inom. Jag tror det är bättre att du tar en kik på det. Ja, det är riktigt. Ja. Det är riktigt. Så ordnar vi det, förstår du, och sätter musik på det gamla bandet som har legat i askkoppen med, om du vill. Ja, och så får vi rensat tonhuvudet. Ja, då, vi sköter alltihopa. Vad slags? Det säger vi. Det har jag gjort själv också. Ja, det är bra. Det var då det försvann förresten, efter jag hade tvättat. Ja, du kanske tvättar med blåsprit. Nej, shampoo. Ja, annars går det bra med finkel. Med? Finkel. Gör du det? Ja, det har ni väl på apparaterna där? Ja. Va? Ja. Eller hur? Det finns. Ta med en apparat hit också, för att det går att sälja det med här. Gör du det? Ja, det är efterfrågan på det. Jag har just en kund som står och han hör att det är Norman jag snackar med alltså. Ja. Så han vill ha en apparat. Ja, jag fixar det. Du kan byta med barn. Ja, det kan du göra. Byta med barn. Ja. Ja, jag fixar. Många liter tränger du? Ja, du ska få... Vi kan ju byta med liter och meter på bandet. Oj, oj, oj. Ja. Ja, det var dåligt byte. Nej, det är många liter på ett band. Hur många meter är det på ett band? 132. 132. Ja. Okej, okay. en liter ett band. Ja. Fix it. Vi ses. Hej. Hej, var så bra. Ja. Ja, hallå? Det är Ahmed Rahman Amal, det är tandläkare. Jag har fått en språkkurs. Ja. Språkkurs, för jag har fått jobb i Norge. Men så undrar jag, är det så kan jag är färdig med kurs nu? Och nu ska jag ha kurs i svenska språket. Ja. Finns det kurser för svenska språket? Har du kurs? Kan ni komma på och köpa för där? Här har vi inga kurser. Nej, men är det så att du har gjort en broschyr? Broschyr? Ja. I broschyr så står här att det kan vara gott att köra i bil när i bilen kan du lära språk. Jag har lärt språk i bil. Jag har lärt norska språket. Men så har jag lärt det och nu ska jag lära svenska språket. Kan du, det står i broschyr här. Jaha. Kan jag komma upp och få köpa den kursen? Kan du vänta lite? Goddag. Jag ska höra efter ett ögonblick. Vad säger du? Jag ska höra efter ett ögonblick. Temperaturväxlingar? Onödigt, står här i broschyren. Sändost alla tonhuvud. Står det här Bamberg QTS? Ja. Frekvens 40 000 till. Ja, ja. Och så det talet som kommer efter 15 000. 17. 16. Ja.
Men som du forstår, det kan være så lett med språket. Kan du få det kurset hos deg nå? Jeg skal høre efter et øyeblikk. Ja, takk, så du snill. Hallå? Hallå, hallå. Ja, vi har ingen sån kurs. Når skal jeg komme da? Vi har ingen sån kurs. Det var fint. Da kan jeg komme. Når stenger du kontor? Hallå? Hallå? Ja, vi har... Vänta lite. Ja, jag kommer nu. Damen? Damen? Hallå? Hallå, damen? Ja, vi har inte någon kurs. Nej, det var så gott att du hade. Så vi är, där kan jag komma upp imorgon kanske, där, imorgon. Imorgon. Ja, hallå, men vi har ingen. Vi har ingen kurs. När har du kurs? Vi har inte det. Vilken dag? Vi har ingen. Vi har ingen kurs. Ingen dag alls. På onsdag? Kanske kommer en annan dag som passar bättre? Ja, men vi har ingen. Vi har ingen kurs. Nej, jag hörde du si det. Ja. Så då kan jag komma upp då? Ja, men varför ska du komma upp hit när vi inte har någon? Ni får må hämta kurser. Ja, men vi har ju ingen. Vem är ingen? Har han, är det lärare? Ja, vi har ingen kurs. Vad? Nu kan jag inte förstå. Nej, vi har ingen kurs. Vi du har... Du vill komma upp hit och hämta en kurs. Ja, på onsdag. Ja, men vi har ingen. Nej, men då kommer det onsdag. Tack ska du ha. Då spör jag till dig. Tack. Nej, gör inte det. Hallå? Min lilla söta, ringa, säg, får jag inte ringa till dig imorgon kväll? Nog får du för din mamma säga, nu med detsamma, så är du riktigt snäll. Ty om ditt nummer du vill mig ge, så får du hummer och fin supé. Min lilla söta Inga, visst får jag säkert ringa till dig imorgon kväll. Ja, hallå? Hallå, ja. Jeg ringer dem fra Norge. Ja. Det er docent Smørbukken i Meteorologisk institutt ved Universitetet i Volda. Ja. Og vi skal bare bry dem et lite minutt, de skal være anonym. Forstår de norsk språk godt? Ja. Men i den undersøkelsen som har foregått på Meteorologisk institutt ved Universitetet, også har vi sagt, men de resultatene som fremde har sagt i svensker, med motsatt at 1 av 6, hva, er de enige i det? Det är väldigt svårt att svara obetingat ja naturligtvis på en sån fråga när det gäller för det finns så många olika dialekter också. Ja. Nej, en fråga då är med passning med det är bara ett tullbok så kan man se si det vi har kött med det var med hela grejen så är kan man det utleda att svenskar flest förstår norsk. Ja, tror det ja. Ja, tusen tack Sadia. Tack. Det kan jag inte löva dig, jag kanske måste pröva dig. För ut i illusioner vill jag inte söva dig. Det kanske blir negressera med krullig tår på gässera, så nere vid ekvatorn slår armen om mig. Och helt låta bli små fransyskorna, heta ryskorna eller tyskorna. Det kan jag inte löva dig, men något som jag kan löva dig är att jag vänder åter till foster och dig. This is Yuko Kazumata Sata, Assistant Advisor Technology in the Japanese Embassy. Yeah. In the Diplomatistan. Yeah. Yes, we have
we are very interesting in Gladio. Yes. Because we have two Toyota, two Mitsubishi, one Mazda, one Honda, and a Sakura Crocodile. How many cars did you say? Eight. Eight? Yes, eight in time. Eight? Yes, oh, yeah. Eight. Can you wait a minute? Hello? Yes. Hello. Good morning. Good morning. Yes? Yeah. Oh, what can I help you with? Yes. I had word... I talk with gentleman now. It is from the Japanese embassy. Yeah. At the Yardet. Diplomatist. Yeah. And I was... are you a new person? Are you a new person? Yeah, I'm a new person. Yes. What is the other one sick? I had word. I was speaking to a person now. Yes, but I helped him with the telephone because he's... I thought he was a bit sick or had gone. Yes, I have on behalf. I'm a technical advisor. Yeah. Yes, Yoko Kamashoto Sata. We had two Toyotas. Yeah. Two Mitsubishi. Yeah. One Mazda and Honda, Sakura, Crocodile. Eight number. Yeah. Of cars, yeah. Skulls. So we want to have a new set for the Gladio. Yes. The Gladio is said to be very good. Yes. Yes. Yes, car radio. Car radio, yes. No tape recorder. Can also have that. Do you give discount for the embassy if we can buy it eight? Yeah. I got the question. You said you have eight cars. Yes, I have eight cars and I want eight tape recorders. Yeah. Is it good for you if I come back to to the office of yours? Yeah. To look? Yeah. And that's the best. But could you be kind then to ask if they could make eight tape recorders and then the other is not so important. But oh, yeah, I can. I can phone them up directly. Which day can I get them? I don't know. I have to phone them first. Tape recorders? Yeah. And would you put on 10? I can make it 10. Yeah. I want two more for private use. Yeah. If you can give discount. If you put on Yohi Kamasuta Komasada. Yeah. Yuki Kamasada. Yuki Kamasada. That's your name? Yes. Yeah. Assistant advisor in technology. Kamasato. Kus Katasuma. Oh. Okay. Katasum Sata. Oh. Suma yeah. Sata. Kat. Yeah. Sama. Yeah. You got that? Yeah. What's the phone number? Would you please give my name again so I know I have correct name? Katasumak. That right? No. Uh-huh. Katsumasat. Ah. Katasasamas. Katasumasatmat. That's no? Right? No. Katsuma. Katsuma. And before that, Sata Katsuma. Sata Katsuma. No, Sata Katsuma. Sata Katsuma. Sata. Yeah. And Sata in the end. Yeah. Sata Katsuma Sata. So this double name. Yeah, Sata Katsuma Sata, yeah. Yeah, and the same to you. That's okay. Thank you. And your phone number. Thank you very much. Shouldn't I call you back? Or are you coming in to us? Hallå. Kom tillbaks om några dagar så får vi se vad det kan bli. Ty just nu jag verkligen beklagar det är slut på denna parodi. När ni går så ska ni minnas bara att ha kvar ett strålande humör. God och glad ska människan alltid vara. Vad som en hon i livet gör. Ja, god dag. Jag ska på en semester till Norge. Ja.
Vi er bosatt i Stockholm, og så undrer jeg om det går an å få noen vaksinasjon mot den der nye sjuken som de har der på Høgfjellet. Ja, hva det for sjukdom da? Det er noe det står i tidningen om det der, om noe sånn mage... Ja, nei, men det har vi ingenting for. Skulle den gå spesielt i Norge den? Hallingskar, vet jeg, eller noe sånt. En sånn sjuke. Ja, man blir så jævlig sjuk, det har vi helst ikke av. Du låter som, hva heter han, den der norske komikeren? Hva? Du låter som den der norske komikeren, sier jeg. Ja, jeg har hørt det. Noen sier det. Hva heter han her gemytlige, stora, mysiga killen? Ja. Ja, jeg tror jeg vet. Ja, men jeg bor i Sverige, så jeg føler ikke så godt med. Ja, nej, det men det finns, jag förstår inte vad det som skulle gå speciellt i Norge, va? Jo, det går nog så jävligt visst det där. Det går nog så jävligt där. Ja, det är uppe på fjället. Men ja, vi har ingenting som går jävligt i Norge, jag lovar. Ser du det? Vi har ingenting som går jävligt i Norge, så. Går emot normen, ja. nej, ska inte säga. Nej, men när jag bara läste om det i tidningen så det var hade var ja, skulle just jag vet inte, du pratade om influensa kanske. Nej, någon sorts den har gått hem, men den gick i jul. Ja, men det var någon sorts hotellsjuka närmast uppe i ett ställe där det är ett virus. Hotellsjuk. Ja, närmast de blir sjuka i alla på hotellet. Ja, men då är det ju något annat som har spridits. Nej, men nog inte vaccinera oss mot. Nej, men om man har en vecka så skulle man gärna ha den i fred. Inte det jävla rännande på toaletten och men det var ju roligt i alla fall för att säga. Va? Nej, men vi har faktiskt inget sånt. Jag tror du hjälper. Är det brukar man någon gammal groblin? Ja, det kan man klämma en gammal, men det har ingenting med magen att göra alls. Du har inte det? Nej. Det är gulsot det. Hepatit. Hepatitis, ja. Men detta här, vad kostar det en sån spruta då? En gammal. Ja. 65 kronor. 65, ja. Ja. Men det hjälper inte. Nej, du tror inte det hjälper? Hotellsjuka eller? Nej, men det stod i tidningen. Det fick en tidning? Ja, Dagens Nyheter tror jag. Ja, så är det. Ja. Säkert, den läste jag noga i morse. Nej, men det var förra veckan. Det var nog att det var hela hotellets alla samtliga gäster hade blivit drabbade av det här och de hade undersökt vattnet och det var det fanns ingen orsak till det. Nej. Och de gick runt i feber och vilse och spöj och hade sig. Det låter ju så hemskt, men det sådana där grejer har man ju sett att man kan vaccinera mot. Så du har inte något på hotellsjuka alltså? Nej, jag har ingenting mot den. Nej. Det är synd i för sig. Men du får undvika hotellen då. Nej, det är inte så lätt, vi har bokat in oss. Vi kommer ju rätt på det. Ja, men det är säkert i maten, va? Du får väl ha mer egen mat. Nej, det går ju aldrig. Nej. Men okej, vi har i alla fall ingenting. Ja, kör hårt. Kör. Det har ingenting med det att göra. Nej, så du tror inte det är något som hjälper alltså? Nej, det är ingenting som hjälper. Det är bara att ta det som det kommer? Ja, det är det. Oj, oj. Ja, ja. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha nu. Hej. Ja, hej. Spänna upp paraplyn förrän det regnar. Njut av solen så länge du får. Gläds istället av allt som dig fängar. Se på blomman som knopparna står. Om ibland det känns trist, och det gör det för visst, kom ihåg att det ljusnar till sist. Spänn dig upp paraplyn för det regnar. Njut av solen så länge du får. Njut av solen så länge du får. Hallå, ja? Ja. Ja, det är jag ringer dem från Norge. Ja, ja. Det gäller en undersökelse som vi har på distrikt i lingvistik och samhällsvetenskap om nordisk språkförståelighet. Jaha, ja. Och det ska vara anonym. Frågan är, det visar att en av fem svenskar uppger att de förstår norsk gott. Ja.
Og spørsmålet, vår fråga er om de bare har et minutt. Ja, det går bra, det går bra. Ja, finner de det lett å forstå norsk? Ja, det får man nog säga för att jag har rätt mycket med Norge att göra också. Jaha. Jag talar med Norge nu dagligen. Ja. Så det är inga problem tycker jag. Nej, för det visade med det med undersökningen att man hade det inte sagt med det som var med dessa undersökningar så och då var det en bara haft sex och då vad tror du om det? Det tycker jag inte. Nej, tack så det. Bra. Det var i 95. Det var i 95. Vi drog med fynd och kläm. Ja, vi drog med fynd och kläm. Det var i 95. Vi drog med fynd och kläm. Det var i 95. Att vi drog ut med fynd och kläm. Och spör du när vi drog ut, så var det 95. Och spör du vad vi drog med, så var det fynd och kläm. Och då det väl var slut, så blev det festa lukt. Vi drog hem igen. Den gang vi drog av sted, den gang vi drog av sted, Kragjørgen tog vi med. Ja, Kragjørgen tog vi med. Den gang vi drog av sted, Kragjørgen tog vi med. Den gang vi drog av sted, så tog vi alle Kragjørgen med. Og spør du hvor vi drog hen, så var det langt av sted. Og spør du om Kragjørgen, så hadde vi det med. Og jakke ble det skutt, en kraftig hestalutt, da vi dro hjem igjen. Vår appetitt var fresk, vår appetitt var fresk. Vi spiste kjøtt og flesk, ja vi spiste kjøtt og flesk. Vår appetitt var fresk, vi spiste kjøtt og flesk. Vår appetitt var fresk, vi spiste ærte, kjøtt og fisk. Og spør du om vi åt, så var appetitten fresk. Og spør du hva vi åt, var det ærte, kjøtt og fisk. For god og kraftig mat, det trenger en soldat som på grensevakt. Da vi et dag dro hjem, da vi et dag dro hjem, det var med fynd og klem, ja det var med fynd og klem. Da vi en dag dro hjem, det var med fynd og klem. Det var i 1905 at vi dro hjem med fynd og klem. Vi husker godt vi dro hjem med veldig fynd og klem. Og tar vi ikke feil, var det i 1905. Da hørtes ut av brutt, vår glade fest har lutt. Hurra!